God morgon alla glada och välkomna till en lägenhetsmöblering, eller inte renovering, bara en inredning av en lägenhet. Och vi är i San Marzano på Culpeper House 17. Det här är min favoritlägenhet i stadsliv, för den är liten och det gillar jag. Här har jag dragit upp lite för rum för badrum, sovrum och en liten tvätthörna kan vi väl kalla det. För att det är liksom bara tvättstuga på två rutor. Bakom lite draperier. Och där har min sim Esmeralda King en torktumlare, en tvättmaskin och två tvättkorgar. Och de kommer i grönt. Det här sättet med tvättmaskin och torktumlare. Ja, det kommer i massa olika färger. Men just jag väljer grön. Och så sätter vi upp lite städprodukter och tvättmedel högst upp. På den här, ja, torktumlare skulle jag nog ha högst upp och tvättmaskin längst ner, tror jag. Ja, så skulle det nog vara. Och så hänger vi upp någonting på väggen. En sån här liten strykbräda. Det kan ju vara trevligt. Eftersom simmen som ska flytta in här i, ja, när lägenheten är klar, i del 3, hon är lite ordningsam av sig. Så därför så passar det ju bra med att ha en strykbräda. Så man stryker varenda litet veck på kläderna som blir av att tvättas. Lite lampor. Och sen tänker jag att i det där lilla rummet bakom där så blir det då givetvis ett badrum. Det förstår ju vem som helst. Och så sovrum alldeles intill där. Och så med en lite mer öppen planlösning. Nu är ju jag en som älskar böcker. Så det kommer ju bokhyllor överallt. Fast just den där bokhyllan kommer vi att inte ha kvar. Jag tänkte säga flytta på den, men det gör vi inte. För vi kommer inte ha just den bokhyllan. Men vi tar i alla fall ett litet underbart trägolv. Och så tänker jag ut vad jag ska ha för lampor. Ja, de här sista lamporna här kommer ifrån det nyaste expansionspaketet. Och den lampan som hamnar in i sovrummet där, nej, blir inte den som stannar. Jag sätter upp lite olika lampor i olika rum. Eller blir det den som stannar i sovrummet? Ja, som blir kvar i sovrummet, det spelar ingen roll. Vi får se vad det blir. Det var ett par dagar sedan jag spelade in det här nu. Och den här veckan är väldigt, väldigt full för mig. Så det blir korta, små videos ifrån mig nu. För jag är på kurs från 9 på morgonen till 6 på kvällen. Och det tar mig drygt en timme att åka dit kommunalt. En och en halv ungefär. Så att jag är helt slut på kvällarna. Så det blir väldigt lite byggt eller spelat ifrån mig. Det blir en kvart här eller en kvart där eller något. Och så får det vara. För jag blir så trött av den här kursen. Men den är oerhört lärorik. Ja, här försöker vi nu bygga ett kök som går liksom runt. För ser ni vad jag har gjort där? Jag har höjt upp väggen och i den här lilla lägenheten ytterligare tagit bort utrymme. En, två, tre, fyra, fem, sex, sju rutor har jag minskat lägenheten med. Jag tycker att det blev liksom lite mer form på lägenheten om man skär bort lite eller vad man ska kalla det. Ja, nu har vi i alla fall byggt ett kök, ett ljust kök hela vägen runt den här delen som jag skar bort då. Och så har vi ju, eftersom det är jag som tycker om att bygga den här lägenheten och den ska passa en typ som är lite som mig.
så har jag lite gammeldags köksinredning. För det tycker jag är så vackert. Så det är antingen är den från Lantliv eller Country Kitchen Kit. Ja, det var nog kanske den där Country Kitchen Kit. Eller har jag fel? Ja, det är i alla fall sådana köksbänkar som jag gillar. De påminner väldigt mycket om min mormors köksbänkar. Och här försöker jag mig på någonting, men det funkar dåligt. Det där är väl från Dekorera ditt drömhem, som man kan klicka ihop lådor så där. Men ni ser, de passar inte riktigt. Så jag får allt ta och välja något annat. Och då finns det ju en sån här söt liten hylla. Men vart är den nu? Där är den. Från Smart och Smart paketet. Det hänger liksom lite vad som helst på den där hyllan. En liten grillvante och en liten tekanna och ja, sött. Mycket, mycket sött hylla. Och så lite växter på väggen. Och de där tänker jag mig, de är örter. När hon lagar mat med Esmeralda. Och så lite knivar. Ja, det är klart. Man måste ju kunna hacka grönsaker och allt vad det nu månne vara. Och så såklart mina kokböcker på kylskåpet. Det är inte en lägenhet eller ett husbygge överhuvudtaget. Från mig, ifall det inte är så att det ligger kokböcker på kylskåpet. Ojsan vad det ska strula. Ibland tror jag att det är svårare att lägga saker ovanpå saker när det är så höga väggar. Jag vet inte, jag kan ha helt fel. Men det känns så ibland. Lite andra saker ska vi väl ta och sätta upp på bänkarna också. Så det blir lite hemtrevligt. Ja, en sån där man kan ha och ställa tallrikar i när man har diskat. Lite kryddor på väggen. En skärbräda är alltid bra att ha. Och vad ska jag mer hitta på då? Ja, men något litet på bänken kan man ju ha i alla fall. En liten blomsterkvast. Ja, vi förminskar den lite för annars så skymmer den hela skärbrädan. Och att ställa skärbrädorna så där påverkar faktiskt inte att man kan använda bänkytan. Såklart kan jag inte använda den nu när jag har ställt blåa blommor där, men det hade jag kunnat gjort annars. Och så lite salt och peppar. Och så hängde jag upp lite stekspadar och sånt ovanför diskhorn. Då kan de hänga där och torka när man Esmeralda har diskat. Och här vill ju jag sätta den här otroligt söta lilla växtupphängningsanordningen. Nej, det är det väl inte. Det ser ut som massa små plåtburkar som det finns liljekonvaljblommor i. Oerhört sött. De kommer att finnas i lägenheten, men de kommer inte att finnas just där. Ja, men det här är ju från Lantliv. Ja, det är Lantlivspaketet som hade de där söta köksmöblerna. Det var inte Country Kitchen Kit. Ja, och då blir det två stycken såna här bänkar här där man kan sitta vid. Och så hittar jag söta små stolar från bowlingpaketet. För här kan Esmeralda sitta och äta. Och så kan hon ju ha en dator på den ena sidan. Och äta på den andra. För i den här lägenheten så är det bara Esmeralda som bor. Ja, i alla fall just nu. Och sen så kan man ju kanske ändra på det. Men just nu är det bara Esmeralda som bor här. Och dagens avsnitt är bara 20 sekunder till. Så jag vill bara önska er en fantastisk torsdag. Och hoppas att vi ses imorgon igen när del 2 av Esmeraldas lägenhet kommer ut på kanalen. Så sköt om er nu. Tack och hej!